Den bästa resan följer med dig hem och varar riktigt länge. Minnen och intryck blir till historier. Och de bästa historierna blir självklart till efter de bästa upplevelserna. Det brukar sägas att Öland är ett säkert ställe att åka till om man vill ha bra väder. Och det är sant. Den avlånga ön erbjuder många soltimmar, men också mycket annat. Känn dig välkommen att upptäcka Öland. På sommaren kommer många sommargäster till Öland och inte minst många kända svenskar. Några som är extra välbekanta, rent av själva symbolen för Sverige, är kung Carl den 16 Gustav och drottning Silvia med familj. Här på Solidens slott brukar den svenska kungafamiljen hålla till på sommaren. Och kronprinsessan Victoria, som fyller år i juli, firar naturligtvis sin födelsedag här. Slottet stod färdigt 1906, byggt av kung Carl Gustavs farfars mor, drottning Victoria, och har gått i arv inom kungafamiljen sedan dess. Ett besök här ger inte bara chansen att få en glimt av kungligheterna. Här kan du även passa på att ta in elegansen och detaljerna i den vackra parken som omger slottet. På södra Öland, mitt ute på det av UNESCO världsarvsskyddade Alvaret, står den imponerande Eketorpsborg. Av den ursprungliga borgen finns bara rester kvar, men den nuvarande är uppbyggd så som den såg ut på järnåldern och medeltiden. På sommaren växte det forntida området till liv. Djuren och människorna lever då på samma vis som de gjorde för 1000 år sedan. Vill du blanda historik med en lite mer speciell naturupplevelse är det bara att ta sig till Ölands norra del. I Skeftekärr kommer järnåldern till liv och den orörda naturen vittnar om hur ön såg ut för tusentals år sedan. Gör en vandring genom landskapet och genom den intilliggande natursköna parken. Känn dig välkommen att upptäcka ditt eget Öland. Du kommer att ha mängder att berätta om när du kommer hem.